Ja, sossarna och Miljöpartiet har förstört en hel del i vårt land. Bland annat har de åsamkat extremt höga elpriser. Men nu kommer ett upprop som ska motverka det här. Ja, Viktor, vilka, vilka är det som står bakom det här? Det är föreningen Villaägarna som har fått nog av de extremt höga elpriserna. Som man dessutom är orolig för ska fördubblas till och med 2030. De har startat ett upprop där de uppmanar folk att lämna in sina berättelser och erfarenheter av de här elpriserna. Så kommer de att analysera det och ta fram en strategi för hur man ska få åtgärda de här, den här trasiga elmarknaden som de beskriver det. Och de skriver också ganska öppet att det är ju dels de här EUs olika prissatsningar eller energisatsningar men också de så kallade industrisatsningarna. Och det vet vi också vi som jobbar här på Frihetsnytt att det är ju sannolikt de här gröna satsningarna i norr som H2 Green Steel, Hybrid och Norfolk, som har stulit en hel mängd energi för det har vi rapporterat om tidigare. Och som du sa tidigare om Miljöpartiet och sossarna, det är också de som bär ansvar för att kärnkraften har stängts ned, att vi har förlorat flera reaktorer och att man istället har lagt en massa fokus på att bygga ut vindkraften, som just har visat sig vara en ganska instabil och osäker energikälla. Och tror du att det här uppropet kan få önskad effekt? Jag tror och hoppas att det kommer att påverka på något sätt av flera anledningar. Dels så pratar vi om villaägare. Och det är i regel personer med mycket pengar. De har sannolikt mycket inflytande och höga titlar. Så att de är det personer som kan synas och höras på ett kanske ett helt annat sätt när de väl ryter ifrån. Men sen vet vi också av erfarenhet att politikerna har en tendens att agera när de känner att det börjar bränna i ändalykten. Och om det är tillräckligt många som sluter upp i det här och de verkligen ilsknar till ordentligt. Då kan det åtminstone vara tillräckligt för att politikerna ska låtsas göra någonting. Men det krävs ju en hel del just för att få mer, betydligt mer för att man ska få fason på det här. Och ni som vill förstå också varför vi har hamnat i den här situationen som vi befinner oss i med energipriser och en havererad energimarknad. Då rekommenderar jag att ni läser boken Sunt förnuft om energi och klimat av Elsa Widding. Där beskrivs den klimathysteriska agenda som har legat till grunden för att man har gjort en massa katastrofala satsningar på energiområdet. Varför just vindkraft får ett sådant stort fokus och vad det är man vill uppnå med allt detta. Och priset för alla de här satsningarna, det är du som får betala då för det med alla de här höga el och energipriserna. Den här boken finns att köpa på Frihetsnytts webbutik och jag rekommenderar den starkt om du vill förstå agendan bakom energidiskussionen och de så kallade klimatsatsningarna. Ja, Elsa Widing är verkligen en folkhjälte. Men vad skulle det här uppropet behöva då, då för att det verkligen skulle ta skruv? Jag tror att det skulle behöva utvecklas faktiskt en hel folkrörelse och då tänker jag framförallt på bränsleuppropet. Som, alltså som var, fanns både på gatan det här är ju en enorm Facebookgrupp och en, någonting som existerar i sociala medier. Det är något som engagerar folk på alla nivåer i samhället och på alla, alltså alla möjliga tänkbara människor. Och likadant är det ju med elpriserna. Det drabbar ju dig lika mycket som det drabbar mig och Eva. Så att eh, om du känner att det är en fråga som engagerar dig och som du känner verkligen måste åtgärdas, ja då är det bra att du ser till att börja engagera den här frågan. Och en bra början är att du skriver på det här uppropet som nu har publicerats. Så vi hoppas att det här utvecklas till någonting större. Men om man inte har en villa då, kan man ändå skriva under det här uppropet? Det kan man absolut göra. De uppmanar alla som har fått nog av den här situationen att engagera sig och bli en del av det här. Så att jag uppmanar dig att även om du inte bor i vare sig villa, radhus eller något annat som påverkas av det här. Ta och skriv under, för vi påverkas alla när elpriserna höjs. Och förr eller senare om de blir för höga, då kommer även du som bor i lägenhet att känna av det. Ja, själv skrev jag under vedspisuppropet en gång i tiden och det gav effekt. För vedspisar är väldigt, väldigt bra att ha i de här tiderna. Tack så hemskt mycket Viktor och tack till dig som har lyssnat. Tycker du också att det här är en jättehet fråga, speciellt inför den stundande vintern, se då till att skriva i chatten eller, och eller skriva, upp, skriva under ditt namn i uppropet och följ oss hela tiden på frihetsnytt.se.